Musikhjälpen har sedan 2008 väckt stort engagemang varje år hemma i de svenska hushållen. Under december samlas folkkära profiler i en glasbörr för att samla in pengar till välgörande ändamål. De sänder nonstop från något torg i en svensk stad och programmet finns att ta del av i SR och SVT. Syftet är att uppmärksamma dolda katastrofer och genom åren som gått har miljontals kronor samlats in till de olika ändamålen. Det har varit allt ifrån rent vatten till flickors rätt att gå i skolan och senast var det för att stoppa barnarbete. Vad det blir för tema i år är ännu oklart, men platsen som valts ut är Kungstorget i Göteborg. Nu kommer dock Musikhjälpen med ett beslut som gjort väldigt många tittare upprörda. De har nämligen bestämt sig för att bojkotta Facebook helt och håller inför årets insamling, en plattform där många tidigare följt det som händer i buren. Hej! Under årets Musikhjälpen kommer vi inte vara på Facebook och den här sidan kommer inte att uppdateras. Häng gärna med oss på TikTok, Instagram och YouTube istället, skrev de nyligen på sin Facebook-sida. I kommentarsfältet är det nu flera som kritiserar beslutet, en del menar att de inte kommer titta på grund av det och många är tydliga med att detta är en stor besvikelse. Helt värdelöst för alla som vill följa, stötta med mera, men inte gynna TikTok. Jag har heller inte Instagram eller TikTok och kommer eller inte att skaffa det, så då är många utanför systemet, så att säga. Det får bli via radio och tv i så fall, men mycket dåligt att välja bort en så stor grupp som VFB-användare är. Mycket synd. Kommer säkerligen bli mindre engagemang från svenska folket i och med detta. Trevligare när folk kan få ut sina engagemang och länka dem till Musikhjälpen via Facebook. Tror det får tänkas om lite här. Säger som många andra så jäkla trist beslut. Och jo, visst hänger man med via tv, men nu sänds det ju inte 24 sjundedelar vilket jag skulle önskat. Men kanske skippar i år. TikTok, nej för tusan vill inte medverka till den regimen. Musikhjälpen själva rekommenderar de som inte har Instagram, TikTok eller YouTube att ladda ner SVT:s egna app, Duo-appen. Vi har valt att prioritera andra plattformar än Facebook i år då vi märkt att vi har ett stort engagemang på dessa. TikTok är något nytt vi ska testa. Tipsar om Duo-appen som är SVT:s egna app där Musikhjälpen också kommer att finnas, skriver de bland annat i ett svar i kommentarsfältet.